Greta Thunbergs senaste aktion utanför riksdagshuset har väckt en mängd reaktioner. Medan vissa hyllar hennes mod och engagemang kallar andra det för civil olydnad och ifrågasätter dess demokratiska legitimitet. Jag är här med Caroline Dahlman, högerliberal debattör, statsvetare och journalist med plattformen Hjärta till höger. Vad är dina initiala reaktioner på Gretas aktion utanför riksdagshuset? Och hur tänker du kring de åsikter som det har väckt? Ja, det här är ju ännu en protest från olika klimataktivister där man säger vi utövar civil olydnad så det är inga problem. Men där de med sina aktioner hotar demokratin och kränker oss medborgare som finner oss i de här tråkiga metoderna som används i en sund civiliserad demokrati. Därför att de tycker att deras åsikt ska få mer plats än din och min. De tycker att deras ståndpunkt ska få förtur och gå före i kön. Och det gör de genom att höja rösten och skrika i sina megafoner. Och jag tycker det är en kränkning och det är oförskämt mot alla oss andra i en demokrati. Någonting du nämner i din plattform när du har skrivit om det här är att man inte vill ge henne mer, jag tar om frågan så man slipper den här pausen. Någonting du nämner i din plattform när du skriver om det här är att man egentligen inte vill ge henne mer medial uppmärksamhet. Men hon fortsätter ju att fascinera media, de skriver fortsatt om henne. Du och jag pratar nu om fenomenet Greta. Vad är det som gör att dragningskraften fortfarande är så stark? Ja, det förbryllar mig egentligen, men det är klart att det upprör när någon trampar på viktiga principer. För mig är det otroligt viktigt. Demokratin, friheten, den har generationer för oss kämpat sig till. Och att då totalt strunta i det, vara självisk och bete sig egoistiskt som en skitunge, en bråkstake, det är otroligt provocerande. Så jag tror att klimatfrågan är otroligt viktig och det är därför som den pratas om. Och hennes aktioner är okonventionella och högfärdiga egentligen. Har hon fått hybris? Tycker den här människan, jag ser mig i alla tidningsartiklar, jag är superviktig så då ska min åsikt gå före. Jag vet inte, men någonting i det här är så fundamentalt. Det handlar om grundläggande rättigheter och respekt. Och jag tror att det är därför vi bryr oss om det här. Hur ser du på att vänstern, särskilt med den här senaste aktionen, aktionen har upplyft henne så mycket? Finns det en fara i det? Ja, men det skrämmer, men det visar vart vänstern står någonstans. Vänstern tycker att om inte vi sitter vid makten, utan nu är Ulf Kristersson statsminister, jag menar, då får vi protestera på vilket sätt vi vill, för att vi tycker inte likadant som högerregeringen. Jag menar, det är inte en demokratisk ryggrad de visar upp. Och när Flammans chefredaktör stod i Aktuellt och menade att han vill göra salut för Greta Thunberg och hylla henne för en aktion som är då en kränkning mot oss. Det visar vart vänstern står någonstans. Vänstern har en linje att vi har rätt och därmed ska vi få bestämma. Och det är klart det retar dem att det idag sitter en annan regering på plats och de inte styr. Och är det här det nya politiska klimatet nu, att man skapar aktioner för snabba reaktioner, det sprids på sociala medier? Är det här det rätta sättet och är det så det ser ut nu? Är det så här man ska göra för att nå fram? Nej, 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 nej. Det ska man inte göra. I en demokrati så finner man sig i att vi har en röst var, oavsett hur högljudda vi är, oavsett om vi har tid att sitta på riksdagstrappen under dagtid och protestera, så har vi en röst var. Och det ska respekteras för det är rättvist.
om vi protesterar, om vi inte gillar det som de folkvalda politikerna har bestämt, då får vi skriva insändare och debattartiklar, vi får skapa tv-program som ni gör, vi får väl engagera oss som politiker då och vara på politiska möten och räcka upp handen. Så funkar det i en civiliserad demokrati. Tänk om alla som var oense med regeringen skulle sätta sig på riksdagstrappen. Jag menar, vad skulle de som hyllar Greta nu tycka om att nazisterna satte sig där? Om islamister satte sig där och sa vi vill ha sharia och vi tycker inte om regeringen eller något av partier i riksdagen för vi vill bestämma som vi vill. Vad hade man tyckt då? Vi ska inte uppmuntra den typen av dumt beteende, barnsligt beteende. Och har hon egentligen en verklig påverkan på den här rörelsen numera? Eller är det bara ett medialt fenomen som inte bär någon frukt? Tyvärr är det ju så att mediala fenomen kan göra att politiker påverkas av det. Om opinionen svänger, vi har ju sett det hur många gånger som helst, säg Socialdemokraterna och NATO-frågan, Socialdemokraterna och kärnkraftsfrågan. Om opinionen svänger så svänger politikerna. Så om de här rörelserna får igenom sina, får fart i debatten, får hög röst, om de hörs mycket, om de protesterar på ett sätt som lockar människor, då kan det påverka politiken. Men så funkar det, och det är ju ganska bra egentligen, att om vi är duktiga på att driva debatt eller om vi skriver artiklar och ledare som lockar många och påverkar folk, så är det ju positivt. Så att politiker påverkas, men då ska vi finna oss i resultatet. Det är en skillnad i det. Man har rätt att försöka påverka, men när besluten väl har fattats, då ska man finna sig i majoritetens röst och inte säga jag ska få det som jag vill i alla fall. Som om man vore en bebis i en godisaffär. Liksom. Men vad anser du är den rätta balansen mellan individers aktivism och respekten för demokratiska processer? När skulle det vara okej med en sån här aktion? Jag tycker... Nej, det är inte okej. Vi har en sund demokrati idag där vi lyssnar på människor och försöker visa respekt. Och jag tror att fler behöver bli medlemmar i partier. Och jag vet inte om Greta Thunberg har gått med i något parti och verkligen försöker påverka på riktigt. Men var går gränsen? Nej, alltså är de beredda att ta sitt straff får de naturligtvis bryta mot lagen. Eller får, men det, vi vill inte det. Men om de gör, om de får ju ändå ett straff för det här. Och, ja, det är väl upp till dem då vad de är beredda att göra. Men jag tycker moraliskt att det är helt fel. Du gör inte så mot dina medmänniskor helt enkelt. Det är mer en moralisk fråga. Och hur viktig är klimatfrågan enligt dig? Hur viktigt är klimatfrågan egentligen? För det råder ju delade meningar kring det. Vissa som säger att det inte är så akut, andra som säger att det är det. Och Greta och hennes rörelse är ju väldigt engagerade i tanken av att det är superakut. Och därav måste de agera på det här sättet. Hur ser du på det? Alltså klimatet är ju en fråga vi behöver hantera, för uppvärmningen av planeten påverkar planeten och det kan leda till katastrofer och naturkatastrofer som översvämningar och sådär. Och det är klart att det påverkar oss alla, även om det är långt bort från Sverige så påverkar det oss. Så någonting behöver göras, men att säga att min fråga är så akut, vi kommer att dö imorgon. Det är okej om du påverkar politikerna och de fattar beslut utifrån det. Men att om din fråga inte blir lyssnad till, då säga att jag vill bestämma i alla fall. Det är jag fortsatt emot. Men sen, vi behöver ju ta hand om klimatfrågan på något sätt i samförstånd. Tack så mycket, Caroline Dahlman, högerliberal debattör, statsvetare och journalist med plattformen Hjärtat till höger. Tack. Och tack för att ni tittar på Riks.